Jag heter Paul Lindquist och är landstingsråd i Stockholms län i Sverige. Därtill så är jag också sedan 11 år tillbaks ledamot av EPP-gruppen i den europeiska regionkommittén. Det finns i grund och botten väldigt många frågor som är viktiga på EU-nivå, men det som jag tänker på närmast det är förslaget om rättvis beskattning så att vi kan få ett handelsutbud som är på lika villkor mellan alla medlemsländer. En av de problem vi har idag det är att till exempel digitala medier är beskattade med full moms medan man har möjlighet för medlemsländerna att beskatta till exempel papperstidningar med reducerad moms. Det är inte bra för demokratin och det hindrar utvecklingen inom mediebranschen oavsett om det gäller tidningar, böcker eller annan media. Och det här har kommissionen lagt fram ett förslag kring som även rådet nu har bejakat. Och genom att ändra det här så kommer vi att skapa bättre möjligheter för en digital utveckling.